Men Måns då, vad händer där i dagsläget? Han är ju snygg. Han är jävligt snygg. Han är tvärsänd. Bra, ett bra ligg. Ja, bra kuk. Jag att jag hånglade med Martin Melin under ett bås på Kristallengalan. Ja, Saga Skott, hur är era relation i dagsläget? Ja, alltså Saga hade ju inte varit någonting utan mig. Vilka är det du gör bäst faktiskt? Tja och välkomna till Kändis-TV. Idag är vi hemma hos Pau, Paulina Danielsson. Och idag tänkte jag att vi skulle bygga lite pepparkakshus. Jävla tomte. Jag vill bjuda dig på lite glögg. Tack. Till att börja med. Idag är vi hemma hos dig på Södermalm. Och dig. Ja, och ja. Mig. Jag har ju bott här i 2 månader nu. Nu är du och jag väldigt bra vänner. Men till alla andra så skulle jag ändå vilja veta, eller jag tror tittarna vill veta lite, hur började allting? Hur kom liksom Pau till? Alltså själva Pau kom till när jag var typ 13 kanske. Jag hade ett konto på Playhead som faktiskt hette Pau, eller ett konto, en profil ja. Kanske. Där jag var väldigt ökänd, väldigt kaxig, la upp kanske opassande bilder. Jag hade stort vitt hår och man kan googla och ja, hitta de bilderna. 40-sträck hängde på Grönan. Så där började väl allting egentligen. Jag har aldrig velat tycka som någon annan har tyckt. Därför har jag alltid liksom vänt på kakan när någon har sagt någonting. Mm. Och det är väl väldigt provocerande om man liksom inte passar in. Ja, i mellanmjölk ja. Sverige så är det ju det. Mm. Och det är ju, jag är ju fortfarande inte omtyckt idag för saker jag har sagt och gjort förut. Mm. Mina skandalrubriker och artiklar. Ja. Och... ja, artiklar, där måste vi prata om det. Den här tidningen så fick vi ju läsa förra veckan. Ja. Måns Zelmerlöw. Ja, där har man varit. Där har du varit. Otrohetsdrama, ångest. Alltså, ja, inte ens jag fick veta. Nej, jag glömde att berätta det för dig till och med. Jag bara, du, tidningen ringde och Måns Zelmerlöw. Ah, Måns Zelmerlöw. Måns kom ju fram till mig på när jag stod och försökte wingman och Morgan. Från Morgan och Ola Conny på Kanal 5. De här Ullareds grejerna. Vart tar du, vet du, vad heter han? Ola Conny då? Han har dragit med någon dam. Jag bara, men då fixar vi en till dig också. Samma veva kom väl Måns fram och alla var fulla och vi försökte winga Morgan. Och då tyckte han väl att jag var skön. Och så vi bytte nummer och sen så skrev han typ, vad ska du göra efteråt? Och så svarade jag faktiskt inte på det. För jag tänkte så här, jag har kille. Sen bara, okej då, fuck det där, jag bara, jag måste. Hur fan får ni reda på allting? För det här har jag verkligen typ inte sagt till någon. Ja, alltså allting jag har gjort, jag kommer ihåg att jag hånglade med Martin Melin under ett bås på Kristallengalan. Och ingen, alltså ingen kunde ha sett oss. Och ändå så ringer tidningen dagen efter bara. Men Måns då, vad händer där i dagsläget? Fan, jag har lovat att honom inte prata någon mer om det här. Ah, okej, okay. Men det kan hända. Igen. Ja, absolut. Ett bra ligg. Han är bra ligg. Oh, han är bra ligg. Kommer det fram saker? Har han bra kuk? Du vet redan alltså att jag har låtit liten. Man lämnar lite åt fantasin. Jag är faktiskt jävligt skön. Det är därför jag får ligga med jävligt bra folk. Kaxigt svar, det gillar vi. Okej, nu ska vi alltså bygga pepparkakshus. Alltså varje gång jag gjort det så har jag alltid gått åt helvete faktiskt. Okej, man ska alltså hälla i socker i 200 gram står det där. Ja, men vi ögonmåttar lite. Mm. Jag vet inte ens om man ögonmåttar. Ja, men du låtsas så mycket. Ja. Mm. Oj, det där är nog ett halvt kilo. Vad äckligt ut där. Utan fisk, har du gjort fisken här? Ja. Och ja, Paulina, hur gammal var du när du blev känd? Alltså när jag tjänade min första riktiga lön så var jag, för jag hade precis fyllt 15. Så jag blev väl känd när jag var typ 14 kan man säga då, via bloggen. Mm. Jag har ju alltid på något sätt, även fast vi bra vänner, sett upp till dig på det sättet att du har typ tacklats med det hatet sedan du var 14-15. Det är såhär, jag hade aldrig klarat av det i den åldern. Alltså aldrig i hela mitt liv. Hur påverkade hatet dig när du var yngre? Tog du åt det eller hur? Nej, alltså jag har aldrig tagit åt mig typ när det kommer såhär till utseendemässigt. För jag kommer ihåg att du hade mycket komplex för dina tänder när du var yngre. Ja, men det hade jag. Men det, alltså... Det var väl det folk retade mig för. Det var väl ända jag. Men det var väl det de kunde typ få dig om och dåligt om dåligt över också. Sen det var att jag hade stor panna. Och det är också lite dåligt över, men det, ja, men den växte jag i mig faktiskt. Doppa lite delar. Det var kul ändå. Alltså hur får man det att fastna det liksom? Om du hade hår här i. Nej, det är inte hår. Nej, det ser bara ut som hår. Gud, det här ska typ bli intressant att se om vi tar av och göra det här på dagshus. Ja, hur tycker du att det har varit att bo ihop med mig då i, vad är det, 2 månader? Fett skönt faktiskt. Jag har aldrig haft det så bra inne på. I'm like a cleaning lady, you know. Jag kan inte jämföra mig med dina före detta roomies. Ja, jag bodde ihop då med Smile. Hur var det? Kan du inte berätta? Det var helvete. Det var Tinder. Dock så älskar jag Smile. Det var Tinderfest. Det var Tinderfest dag ut och dag in. Från hans sida då, inte från min sida.
Det var liksom att jag är faktiskt, jag måste erkänna att jag är rätt dålig på att ragga. Jaha, jag bara ragga. Det var inga tid med ragga. Fan inte. Nej, men vet du, så det så här, du är inte dålig på att städa, du är bara dålig på att ta tag i saker. Du tycker ju om att städa, men smile var så här, man lämnade fint och sen när man kom hem så var det kaos igen. Ja. Och han bara, jag har inte alls stökat ner, det är inte jag. Man bara, jo det är du. Ja. Men andra sidan nu. Hur många har du bott med då? Sen du flyttade in här säger vi då. Det är ganska många, du har bott med Ellen. Ja, Ellen Bergström har jag bott med. Det är faktiskt ganska bra på att Ellen är väldigt morgonpigg och jag är väldigt morgontrött. Ja, hon som mådde dåligt då. Mm. Och det med. Och sen smile, och sen nu har jag en annan inneboende faktiskt. Mm. Utöver dig. Ja. Vi är lite kollektiv här. Ja, men vi ska ju flytta ihop på riktigt snart. Ja, just det. Jag har ju fått en lägenhet av min pappa. Mm. I Slussen. Fan, ska det här gå då? Du får väl bara släppa på typ snabbt. Vad är det här för chauffräser då? Ska de typ bara här på då, eller? Nej, det är skorsten. Jaha. Du var ju lite queen. Du är lite queen of paradise skulle jag vilja säga. Ja. Du är paradise. Ah, jag tappar den här i. Du har ju faktiskt kastat in en del deltagare som har blivit riktigt stora. Okay. Jag faktiskt kastade in en hel del, jag har inte fått någonting för det. Jag har inte ens ett tack har jag fått. Nej. Men, hur känner du det att produktionen kanske har... Ja, men jag känner att produktionen har haft någonting emot mig, jag har ingen aning om vad jag har gjort. Men jag har väl varit frispråkig i media antar jag. Det passar inte riktigt, de vill ha folk som kan styra över typ Saga Skott. Ja, Saga Skott, hur är era relation i dagsläget? Jaha, men alltså Saga hade ju inte varit någonting utan mig. Hon snackar ju om att slicka ass, det är det hon gör bäst faktiskt. Har du varit med om att det har blivit så här typ ganska brutalt utnyttjat? Ja, men Saga är väl en av dem. Saga Skott ska man ju säga det, hon är en av dem som är utnyttjad. Men det kommer lite ner idag. Och det är så här lite att jag har ändå varit väldigt, försökt att hålla fötterna på jorden, har varit väldigt god hjärta nästan hela tiden. Mm. Men sen det ser ut så får man ju tappa mig. Men det känns ju lite som att det har man inte riktigt fått se. Ja, men jag är väldigt missuppfattad skulle jag säga. Det är väldigt många som tycker illa om mig. Rätt obefogat, jag är provocerande, jag är såhär, men jag lever egentligen det livet som alla vill ha. Jag har inte jobbat en sekund i mitt liv och jag har också varit miljonär så att... Ja, Paulina, då vill jag tacka dig för att vi fick komma hit idag och bygga detta fantastiska pepparkakshus. Drar du nu? Nu drar det. Nej, men vi vill önska en god jul och ett gott nytt år. Ja. Hejdå. Kugens mamma!